Yes, Jocke Olsson Show har tagit sig till Mantorp. Vi är på Gatubil 2013. Jag snarare med Olle Olsson, vilket kommer bli helgens stjärna, förmodar jag. Tror du? Ja, men det tror jag. Hur? Alltså, du har ju inte haft den här bilen så länge, men nej, den är helt ongolit sjuk. Jag har precis åkt med den. Har du några utsikter för helgen här på Mantorp? Nej, jag har faktiskt inte det. Jag kommer hit med låga expectations. Och tänkte försöka vara den som får bilen att brinna först. Det är väl det. Det är väl målet jag har. Det är ett rätt bra mål. Jag åkte ju precis med. Jag hoppas på att vi kan bjuda på helt sjuka bilder när jag åker med en gång till. För att det där är kanske det sjukaste jag sett. Det här går alltså ut på bara massa jättefulla människor, lättklädda kvinnor och sjukt snabba snubbar i sjukt snabba bilar. Och det här är ju bara en liten teaser, men i avsnittet, kan du utlova då att vi kommer få sådana sjukt breda klipp från dig? Ja, alltså det blir magiskt, det vet du att det blir. Brukar det inte bli. Och sen kommer Erik åka med. Eller hur, Erik? Ja, Erik har ju bangat på allt som vi har gjort någonsin. Så nu har jag tvingat honom att sitta i Olles bil. Så det kommer också bli en bonus. I det här avsnittet som släpps nu på måndag så kommer vi alltså bjuda på allt kul härifrån. Jag åker bil, Olle kör som en galning. Erik gör något för första gången, vilket är stort. Sen ska vi också snacka lite om din bakgrund och vad du har varit med om och hur det går med det här. Och sen också får du inte glömma vad Erik sa här på avtalet. Det är stängt och taxa upp sig. Ja visst, där är det. Om vi inte åker den här igen så kommer jag bjuda på en naken dans runt i depå. Ett varv. Så risken för naken dans är rätt överhängande. Missa inte avsnittet. Måndag klockan 19.00 Rise of TV, Jocke Olsson Show. Olle Olsson Bilshow. What up? Kör vi!